Det kommer inte hjälpa min hjärna. Yes, då ska vi se hur andra starten går, om andra starten går bättre än den första. Wow. Jag trodde att Cypern var det Grekland där. Ja, nära nog. Cypern ligger utanför Turkiets kust och det gör att Turkiet anses ha vissa intressen i området, vilket ledde till att de en gång invaderade stället. Vilket i sin tur ledde till att vi skickade dit fredsbevarande trupp, att ön är delad och att greker och turkar har bråkat om ön i ända sedan dess. Den bästa av turismen går dock till den grekiska delen av ön, därför att uppenbarligen den turkiska har inte riktigt samma vana vid turister uppenbarligen. Det är rent av förbjudet att åka över till den turkiska delen av ön. I alla fall var det på sent 90-tal då jag var där. Då kunde man åka båtturer för att se de övergivna städerna. Det ska finnas en spökstad. Om man åker båt från Ayia Napa så ska man kunna åka till en spökstad och se den liksom. Så en av de städer som övergavs då. Och det var en rätt liten båt så... Jag har inte kraschat ännu i alla fall, så jag är på väg till Ayia Napa. Och som jag sa, jag insåg precis att om de lägger ihop alla, alltså Kaukasus, Syrien och Persiska viken, så får man en gigantisk karta. Kommer de aldrig göra? Jag vet att de aldrig kommer göra det, men de är nära nog, alltså länderna alltså, är nära. Det vore väldigt roligt om de gjorde det, och jag tror att de säkert har tänkt tanken, men jag tror inte att de kommer göra det. Nej, jag tror det är för stort för att de ska lyckas med det. Det är säkert det. Men som sagt, jag är ju faktiskt rätt imponerad över att jag håller den här fågeln i luften relativt stabilt hittills. Alla kvar. Nej, men tänkte vapen. Jag tror vi har hälften av missilerna kvar. 20 med raketer. Primärmål. Ja, gör du det? Jag ser bara till när du vill skjuta så jag försöker rikta in mig. Tittar du rätt nära där, tror jag. Ja, jag tar inte längre bort. Jag följer sagt full efter, så vi ser. Ja, jag tror jag backar ut. Först kan man ju spana lite vis. Ja. Sen kan ju operatören kan ju ta över helikopter också. Du kan ju, fast i vanliga fall så är dina kontroller stuvade där framme. Och de är det, ja. Det jag tycker är kul är jordopedalen, när folk kommer ut från sidorna som får pinnar. Jag ska se, ja det är ganska tungt. Jag får kanske vända mig. Jag vänder. Jag har kollat kartan. Jävlar. Jag älskar kartan, måste jag säga. Cypern-delen, herregud vad bra. Det är ett rätt stort område de lagt till, ja. Och sen har de dessutom lagt till mer kust i Turkiet också. Så du har ju den här Gazi Paşa där uppe också, ny flygplats. Men alltså, det ger ju jättemycket att vi plötsligt har en annan landmassa, så nu kan man ju köra alltså, uppdrag där man lyfter i Cypern och flyger in i Syrien. Shurwin, automatkanon. Ja, ingen eldgivning med automatkanon. Men jag har tryckt reload-knappen, så vad är problemet? Lyser det 30 uppe under hadden? Nej, det gör det inte. Vad kan du göra när det var med kanonen invån? Nej, jag har bara fixed MG, så du har nog valt fel. Ja, det ska jag säga precis, för då är det... EM30 är det väl jag ska ha valt.
det ska vara precis MG30 ska det vara, och så ska det stå 30 på en gul lampa uppe vid hörnan. Ja, fast jag har bara GM30 och så fixed MG. Jag får fixed MG i de här podsen du kan hänga på. Okej, okay, nu har 30. Yes, jag nu funkar den. De målar rakt fram vision. Har ni engelsk cockpit på eran? Ja. Jag tror inte det skulle vara från första början. Ja. Kan du försöka hårdra om du saktar in lite? Kan testa, men jag garanterar inte success. Nej. Nej, precis. Jag garanterar inte den för att de skulle. Jag ser imperialister vid min värme. Kontrarevolutionär. Det viktiga är att jag ser till att inte börja sjunka, för den är jäkligt glad för att jag är resten av helikoptern. Jag har er visuellt, vision och Nakai. Yes. Du kommer komma in havar rätt högt, så jag får börja sakta sjunka också. Jag tänker inte ner. Frestelsen. Det är nog därför den är gjord som, alltså det ni har sagt att den här... Alltså ni sjunker ju rakt in i mitt kanonsikte, era retstickor. Fortsätt. Det var enklare att ha kvar. Jag tror det, jag behöver ha varit rätt nära dem också. Jo. Då. Han sa lite rörligt mål framför oss. Jeff i mål. Jag måste stänga av där. Nu är jag på missil här bak också. Jag tror jag ska binda det här. Lyser den panelen du har framme till höger, den här svarta fyrkantiga panelen? Nej, det blir så länget. Kolla. Det borde vara en brytare. Kommer ihåg om man kan ha grätt så är den ner till vänster typ. I den kraftskräget så knappt man slår på för den ska lysa. Ja, jag såg den verkligen. Så sen är det på femopanelen på högersidan så har du massa bryta också. I överraden där så är det en som heter USR eller något. Den behöver vara igång också för mig. Och sen kan det vara att en, och jag gjorde sen någon bryta som heter Missile Power också. Det är typ två bryta på den femopanelen du måste ha igång också. Och vi har en rotakamrat på väg upp under oss till höger. Även. Jag får öva lite sånt också. Ja. Då så, då ska vi se om landar här. Jag kan landa den här saken. Tycker man flyger så långsamt, men redan upp i 205 km i timmen. Ja, man tittar ner, det rör inte på sig direkt marken, tycker man. Jo då, jag har lyckats landa Heinden på första försöket. Visserligen med inflygning, men ändå. Jag är ändå rätt stolt över det.